Nu börjar jag gå igenom det här med derivata som kommer att dominera ganska mycket framöver. Och ska börja med någonting som heter derivatans definition. Och det här tycker jag själv är ganska krångligt, så att det kommer att bli lite krångligt helt enkelt. Då är det så här att vi jobbar på det här med lutning igen. Och jag kan säga direkt att derivata det kan man säga är två olika saker. Har man en kurva så är derivatan hur mycket det lutar i en speciell punkt. Så det är tangentens lutning som vi höll på med sist kan man säga. Och är det i andra sammanhang så kan man säga hur mycket någonting förändras just vid en viss tidpunkt. Till exempel att befolkningen i en stad ökar med visst många invånare per år just under det året. Eller just vid precis den tidpunkten, egentligen inte under hela året utan just vid en viss tidpunkt. Ja, hur som helst. Vi går tillbaka till det här med lutningen K. Det fick man genom en ändringskvot. Delta y genom delta x eller y2 minus y1 delat med x2 minus x1. Det känner ni igen. Man kan också säga det som så att om vi kollar på den här bilden. Att om vi har två punkter. Nu sa jag att det var en punkt. Så att nu ska vi hålla på att luras lite grann. Vi tar två punkter ändå. Vi har två punkter där. Och så ska vi kolla lutningen mellan dem. Och lutningen mellan dem där, då måste man ju ta y2 minus y1. Och y2 här, det är ju funktionsvärdet. Minus det där funktionsvärdet. Därför att här har vi satt in ett litet h. Ett tal som vi inte vet hur stort det är, men vi flyttar oss en bit till höger från det där x:et. Så x-koordinaten här är ju x. Vi vet inte vad den är, vi kallar den för x. Och y-koordinaten är fx eller y. X-koordinaten här är x plus det lilla steget h. Och y-koordinaten är funktionsvärdet x plus h. Och då blir det ju så här, y2 f parentes x plus h minus y1 som är funktionsvärdet för x. X plus h, det är ju x2 minus x1. Så det här borde vi känna igen hyfsat i alla fall. Och det här kan vi förenkla. X:en här, de tar ut varandra så det blir bara h i nämnaren här nere. Men då är det ju frågan. Vad händer om h är lika med 0? Det vill säga att det här avståndet fanns inte utan de där två punkterna, det är en punkt bara. Ja, vi vet ju att delat med 0 går ju inte. Då är det inte definierat det här uttrycket. För det har vi bråkat en hel del om tidigare med rationella funktioner och sånt. Så vad händer då? Jo, vi får ett gränsvärde. Som vi har trixat på med lite grann förut också. Så i det här fallet så skriver vi så här. Limes, h går mot 0. Och så just det där uttrycket. Med h i nämnaren. Och det är derivatans definition. Man skriver f. Prim kallas det där när det är en liten snuff där uppe. F, en snuff, x, derivatan. Derivatan definieras så här att det är ett gränsvärde där h går mot 0 för det här. Vi ska kolla lite grann på det här också. Hur skulle man kunna tänka sig det här? Vi ska beräkna derivatan för 2 om funktionen är 3x plus 1. Och vi har derivatans definition här. Oj. F' 2 är alltså limes h går mot 0. Funktionsvärdet för x plus h, det betyder att jag ska sätta in x plus h i funktionen här istället för x. Så först ska x plus h in där. Vi skriver alltså 3 gånger x plus h, då blir det en parentes, plus 1. Nu har jag skrivit det här. Minus. Sen ska det vara funktionsvärdet, det vill säga den där. Och då gör vi en parentes igen. För det ska vara minus allt det där. Så nu har jag skrivit båda de där två. Och sen ska det delas i h.
Och det ser vi här att vi kan inte dela med 0. Det kommer inte att funka. Så då måste vi trixa på det sidan. Nu behöver man inte skriva den där hela vägen, utan den där kan vi ta på slutet. Utan vi tar bara själva räkningen här. Vi ska gångra in 3an i parentesen. Vi får 3x plus 3h plus 1 minus 3x minus 1 delat med h. Och nu försöker vi förkorta här. Och vad kan vi förkorta? 3x minus 3x, de stryker vi mot varann. Plus 1 minus 1, de stryker vi också. Så vad har vi här? Vi har 3h delat i h. Ja, men då stryker vi dem också. Vi förkortar h mot h. Och så får vi 3. Så det är klart. Det var till och med så att vi behöver inte sätta in någonting. För det kan ju vara så i slutändan att man får 3x. Och hade det varit så, då hade vi satt in den där tvåan. Så det hade blivit 3 gånger 2, till exempel. Men nu fick vi gränsvärdet direkt. Att vi vet att derivatan när x är 2 är 3. Och det visste vi egentligen här också. Därför derivatan är ju lutning i en speciell punkt. Och vi vet att det här är en rät linje. Så på alla ställen på den här linjen så är lutningen 3. Och det säger det här också. Så det var introduktion till derivatans definition.